Det här innebär ju att vi kommer motsätta oss all högerpolitik i deras överenskommelse. Och skulle de ha det dåliga omdömet att lägga fram förslag om marknadshyror eller försämringar av anställningsskyddet, då är vi beredda att fälla den här regeringen. Vi drar en röd gräns. Lägg inte fram de förslagen. Vi är vågmästare, då kommer vi använda den vågmästarrollen. Hur ändrar du det? Egentligen det med tanke på att flera av partierna som ni måste ha med faktiskt är för den typen av förslag? Jag utgår från att Moderaterna alltid kommer att vilja fälla den här regeringen. Vi vill att Stefan Löfven ska bli statsminister, men vi godtar inte högerpolitiken. Lägger de fram det här med marknadshyror och försämrad arbetsrätt, då drar vi undan vårt stöd och då faller Stefan Löfven. Och du säger ju själv att ni inte litar på Centern och Liberalerna, att i så fall då skulle kunna bli en MKD-regering som släpps fram, så mycket där kan lägga just de förslagen. Hur ser du på det? Jag ser det som att de här förslagen aldrig kommer att läggas. Därför att priset kommer att bli för högt för regeringen. Vi sätter en gräns för vad regeringen kan göra. Och hur stor var diskussionen inom partistyrelsen? Hur var ni eniga i de här besluten? Vi har haft en väldigt omfattande diskussion. Vi hade igår om att släppa fram regeringen och rösta gult. Det togs med så stor majoritet att det aldrig blev rösträkning. Jag skulle ju fråga om rösträkningen. Det finns ju många vänsterpartister som har pläderat för att ni inte ska släppa fram Stefan Löfven. Blev det omröstning i partistyrelsen och i så fall utslutade den? Det blev omröstning. Det var ett fåtal personer som röstade emot. De var så få att det aldrig blev rösträkning. Man ska veta det att många vänsterpartister hade föredragit ett nyval framför att släppa fram den här regeringen med dess överenskommelse. Tyvärr finns inte det alternativet. Det vi står inför på fredag, det är antingen Löfven eller Kristersson och Sverigedemokraternas inflytande. Och jag är övertygad om att vänsterpartister som inser det vill att vi ska kunna få en regering som inte domineras av Sverigedemokraterna och som vi faktiskt kan sätta upp gränser för och faktiskt kan påverka från vänster. Har du skriftligt? Vänsterpartister har ju velat ta bort den här anti-V-klausulen. Nu står den kvar. Vad säger du till dem? Att det är värdelösa ord på ett papper. Den är redan borta i praktiken. Det de inte ville att vi skulle få, det vill säga att få ett politiskt inflytande förhandla, det gör vi redan. Och hur kan du bevisa det för dem? Ställa frågor till Jonas Sjöstedt. Och han upprepade ju i princip det han sa på presskonferensen här. Men hörni, vad tror ni det här innebär nu? Eller är det klart nu? Har vi Stefan Löfven som statsminister på fredag? Osvuret är ju bäst med tanke på hur lång tid det har gått. Och vi får väl se att alla trycker på rätt knappar på fredag, eller hur? Ja, det krävs ju att 21 personer i så fall bryter partilinjen. Och hela Liberalerna består ju bara av 20 mandat. Vänsterpartiet kommer att ha inflytande under kommande mandatperioden. Vi kommer att samarbeta på områden som inte är budget eller överenskommelse med den blivande regeringen. Det har vi bekräftat med Socialdemokraterna. Det innebär att den här klausulen är tomma ord på ett papper som inget betyder. Men hur har du formaliserat det du har kommit överens om med Stefan Löfven? Hur finns det nedskrivet? Hur finns det dokumenterat? Ja, vi har ju samtalat med varandra. Vi har kommit fram till vissa formuleringar som bägge har godtagit. Ja, det var så. Det finns någonting nedskrivet, men det är ingenting som vi kommer få se. Varför vill man inte släppa det här? Nej, för att då kan man få en svekdebatt ganska lätt. Ja. Och vi skulle i så fall, vi reportrar och vi kommentatorer skulle vifta med det här pappret. Mm. En slutsats man varför kan dra, det är att partiledardebatterna från och med nu kommer bli oerhört intressanta, för att Jonas Sjöstedt kan faktiskt slå åt alla håll. Och frågan är, var ska Annie och Jan stå någonstans? Mm. Ska de stå tillsammans med den ena eller den andra? Men sen sa också Jonas Sjöstedt här att vi kan samarbeta på frågor utanför budgeten och utanför överenskommelsen. Mm. Och det är precis det Stefan Löfven sa igår. Så det här är klart. Stefan Löfven kommer att bli statsminister. Och en slutsats till man kan dra också. Att, och det är det att Jonas Sjöstedt, Annie Lööf och Jan Björklund står ju långt ifrån varandra politiskt. Men det finns en sak som ändå förenar dem, och det är synen på Sverigedemokraterna. Mm. Och det är väl det som också gör någonstans att Jonas Sjöstedt faktiskt släpper. Och det kanske är det som är grunden till den här överenskommelsen. Vi kan i alla fall konstatera att från och med det vi vet nu så är det alltså klart att Sverige har en regering, och statsministern kommer att Stefan Löfven kommer att bli statsminister på fredag under omröstningen.